havde tænkt at tage et lån. Høje livsnjutningsniveau. Banken sa at det går bra. Du har skött dig som man ska. Men så började i Kina för att sen dra därifrån. Hela världen har nu drabbats av ett pandemisyndrom. Tänkte köpa hus med pool i ett land med mera sol. Men nu står flygplansjätten still. Jag får ej åka vart jag vill. Så kapten eller matros, upplev nu coronablos. Du som styr får ris och ros i överdos. Corona är ett namn som nu hörs överallt. På tv och i radio, snart varenda tidningsspalt. Människor börjar hamstra papper, handsprit, matkonserv. Vi skakar inte hand, sånt kan leda till fördärv. Tog en sushi take away. Kan det vara farligt, säg? Tänk ändå, det är råfisk. Måste nog vara högre risk. Och en öl vid namn Corona, kan det sälja något idag? Tänk att detta lilla virus sänker jätteföretag. Börsen sjunker, muskler spänns. Donald Trump stänger sin gräns. Människor bor i karantän. Håller handhygien extrem. Publiken den släpps inte in. Så kulturen får sitt svin. Inget slutspel, ingen opera, ingenting. Corona är ett namn som nu hörs överallt. På tv och i radio, snart varenda tidningsspalt. Människor börja hamstra papper, handsprit, matkonserv. Vi skakar inte hand, sånt kan leda till fördärv. Vi har en världsnyhet som alla talar om. Som förenar oss med något som ingen människa tycker om. Vi hamstrar upp vårt hellepapper och med matkonserv. Att krama om en vän, det kan leda till fördärv.